God söndag, det är den 25 januari 2026 och idag så kommer det att handla bland annat om upprättelse. De som sa att det bara var smink fick fel. Paul och Jean skriver historia. Vi kollar på de insmugglade 1977 års filmerna ifrån Madison Square Garden som fick redaktionen att jubla. Peter Criss tar ut i svensk press och vi hittar supergrupper och Ghost-kopplingar i världsheta fax. Men vi börjar väl från början. Ytterligare en Hall of Fame, denna gång sång- eller låtskrivarnas Hall of Fame. Där har nu, har de blivit invalda eller är de nominerade? Det är hur som helst i alla fall. Det handlar om Paul Stanley och Gene Simmons och det handlar om Songwriters Hall of Fame 2026. De kommer ta plats bredvid storheter som Taylor Swift och Kenny Loggins. Det här kanske är större än Rock'n'Roll Hall of Fame. För att här berömmas ju hantverket och låtarna som byggde imperiet. Så att hurra och grattis. Sen har vi Tommy Thayer. Nu släpper de bomben. Vi pratade om det förra veckan. Och det är alltså Tommy Thayer och Jamie St. James som har släppt videon till Bombshell. Det är Black and Blue Geni. Heter Geni eller Geni? Eller är det båda? Hur som helst. Det är ingen smink. Det är rock'n'roll glädje. Och Thayer har nog hittat hem. Ska vi ta en titt i alla fall? Det tycker jag. Och så tar det aldrig slut runt Peter Criss. Den välkända svenska musikjournalisten Carl Linnaeus har gjort den första svenska intervjun med Peter Criss på över 10 år för tidningen Sweden Rock Magazine. Peter pratar om sin unika stil och säger, och jag citerar, många trummisar följde basisten. Jag följde alltid Ace Licks för han var så jävla grym. Citat, slutcitat. Och det här kommer med i tidningens marsnummer. Vi lär väl få återkomma till det här, kan jag tänka mig. Sen har vi en liten överraskning. Våra kollegor på Destroyer Alive intervjuade en av personerna bakom The Amazing Kiss Hits, eller The Amazing Hits. Det är alltså en symfoniversion av Kiss med Mickey D och en del andra människor. Strax efter de hade gjort sin intervju så bestämde sig arrangörerna att flytta hela rasket ett helt år fram i tiden. Och vi har fått en del av de nya datumen. Arrangörerna själva säger att de har informerat alla som har köpt biljetter. Och för er som inte kan gå på de nya datumen så kan man lämna tillbaka biljetterna för att få nästan alla pengar tillbaka. Men vi tittar på de datumen som vi har. I Malmö så är nästa datum 27 januari 2027. I Halmstad 29 januari. Norrköping är 4 februari återigen 2027. Och övriga datum väntar vi besked om. Men åk inte dit nu för då är det antingen tomt på scenen eller så några andra som spelar där. Och sen undrar vi ju förstås, vad var det som fick vår expert Johan Wallin att bli alldeles till sig i trasorna, för att uttrycka mig på ett mycket fint sätt? Jo, det var när 3 klipp dök upp ifrån Madison Square Garden. Och det gäller konserten 15 december 1977. De dök upp på YouTube, det är alltså 8 mm filmer. Och historien bakom det här är ju minst sagt underbar. Det handlar om 2 kompisar, Barry Crum och Tom Martian, som båda lyckades smuggla in sina 8 mm kameror
Eller var det pappas kanske? Det vet vi inte. Hur som helst, en kille som heter Adam har klippt ihop deras filmer. De finns dels var och en för sig. Och sen så finns det en enda lång så kallad composite. Och eftersom 8 mm filmer saknar ljud så har man då lagt på ett ljudspår från en konsert i mars 1978. Snyggt synkat, 12 minuter utav, för att citera Johan Wallin, dregel överallt. Och när vi ändå är inne på ett annat spår, nämligen A-spåret, så ska vi ta och dyka ner i skivbackarna, för det har hänt lite saker sedan sist. Och då undrar vi, vad är det ni köper? Jo, dels på Bengans så köper man Ace Frehley's Demo Collection. Och det här är ren arkeologi. Vi på Let Me Know-redaktionen hade ju ett avsnitt som handlade om Ace-demos för inte så länge sedan. Men här hittar vi originalskisserna från 84 och 85. Det är låt som till exempel The Girl Can't Dance och sen blir Dolls. Andra är kultlåten Back Into My Arms som aldrig gavs ut officiellt. Ljudet, ja, det är demokvalitet. Men känslan är 100% Ace. Ginza har fått in Greatest Hits live på orange vinyl. Och då ska vi vara tydliga att det här är en repress och den orange utgåvan dök upp redan 2021 men har alltid varit svår att få tag på. Men det finns den i lager igen. Och det handlar om den klassiska spelningen på Hammersmith Odeon 1988 med Todd Haworth i micken. Så att gissar ni förra vändan så får ni nog passa på nu för sen kommer nog inget mer. Ja, Berns heta vax, nu jävlar. Nu blir det musik. Till att börja med så bland mina enheter så snurrar Helix Scrap Metal. Alltså de kanadensiska krigarna som är tillbaka och det låter precis som vi vill ha det. Och den snurrar och snurrar och snurrar. Sen så har vi Megadeth. Uttalar man det det eller det? De där bokstäverna. Är det silent letters or not? Dave Mustaine visar i alla fall vad skåpet ska stå och det sägs att det här är den sista plattan utav Megadeth. Och det är thrash in i världsklass. Sen så har jag hittat en del svensk musik också. Och det handlar om bandet Autumn's Child med en platta som heter Melody Lane. Och det är arenarock i toppklass och Mikael Erlandsson som är en av förgrundsfigurerna här är ju känd från ett band som hette Last Autumn's Dream som var jättestora i Japan när det begav sig. Och nu har han samlat en supergrupp som består av medlemmar både från Eclipse och från Moon Safari. Och är proffs. Det låter bra det här. Sen har vi Emotional Fire med plattan Rising som är ett nytt svenskt utropstecken. Och en intressant sak med det här är att tjejerna i bandet är vad man kallade för The Airline Annas. Och de var tidigare körtjejer i succébandet The Night Flight Orchestra. Men nu har de tagit sig fram ur skuggan och ställt sig längst fram på scenen. Och här levererar vi 80-talsrock som låter Vixen och Heart. Och femman är inte hårdrock men det finns kopplingar i alla fall. För det handlar om Agnes nya skiva som heter Beautiful Madness. Och det här är... Ja, vi säger så här. Låtskrivarna på plattan är Vargos och Lagola. Och det är samma gäng som skriver låtar till Ghost. Alltså från pappa Emeritus till Agnes. Kopplingen är alltså Vincent Pontare och Salam Al-Fakir. Och för er som har era riktigt dyra hörlurar på er så kan jag säga att de basgångar som går på den här plattan är inte att leka med. Så mycket kan jag säga. Och vad har Let Me Know-podden gjort i veckan? Jo, dels så har vi haft med Bootleg Crazy som är Johan Wallins fantastiska gräv i bootleg-världen.
Och här går han tillbaks till 1973 och 74 och tittar på de unika bilderna från Academy of Music från januari 74. Där vi då ser Paul Stanleys rätt sällsynta banditsminkning. Och vi kommer också att prata, eller vi har pratat om när bandet brottades mot vinden i St. Louis. Men framförallt så kommer vi grotta om Daisy-spelningen från 73. Det som är the holy grail av tidiga inspelningar och är beviset på att Peter Criss var bandets ryggrad i början. Någonting som ni som kom med senare har missat. Det här är ren och skär Kiss Story. Och det här, mina vänner, det här var allt för idag. Vi hörs igen snart. Och var rädda om er och lev livet.